Hej allihopa och välkomna ska ni vara till succépodden Alla våra ligg! Hej allihopa, det här är en podd om sex, sexualitet och om att äga sina val. Framförallt sex skulle jag säga. Och vi som poddar, vi heter Anna Dahlbäck, det är jag. Och jag, du heter Amanda Koldén. Det stämmer. Och det här är ett speciellt avsnitt för att vi presenteras i samarbete med Netflix och deras serie Kärlek och anarki. Den släpptes igår, vi har redan fått se massa avsnitt och vi älskar den. Ja, och jag älskar den så. Nej, men alltså, jag har sett den 2 gånger redan. Alltså, för jag blev besatt. Ja, det var underbart. Verkligen. Och jag blev väldigt kåt, ärligt talat, av den. Så om ni vill vara kåta så tycker jag att ni ska kolla på den. Den handlar om en tjej som börjar jobba som konsult på ett förlag. Och hon träffar då en yngre kille som jobbar som IT-tekniker där. Älskar honom. Ja, och nu, jag spoilar lite grann, men det här är med i trailern så att jag tror att det är okej. På liksom typ hennes första eller andra dag så onanerar hon på jobbet när alla andra har gått hem. Och han kommer in för att han ska liksom jobba kväll och ser henne göra det här. Så han tar en bild och sen så börjar han så här: okej, men om inte jag, för att jag inte ska sprida den här bilden, eller om du vill att jag tar bort den, då får du bjuda mig på lunch. Och sen så börjar de göra såna här lekar med varandra. Typ, utmaningar. Knäppa grejer. Jätteknäppa. Och det är ju liksom inte något sex uttalat alls. Nej. Men det är ändå sex i luften hela tiden. Alltså, men det tar ju väldigt många avsnitt innan de faktiskt kanske gör något. Ja, vad vet ni? Det får ni se, eller vad vet vi? Det får ni se på serien. Men svinbra är den. Men vet du att jag tror att hela kontor, liksom, hela omgivningen och miljön, jag tror att det är det som jag blir så jävla kåt av. Vi har 2 gäster här idag och en person skulle jag framförallt vilja prata om det. Jag hoppas han kan göra någon slags utredning på mig. Vad fan det beror på att jag tänder så mycket på kontor. Ja, du får fråga honom. Han är mycket skeptisk till att vara psykolog utanför jobbet. Men det som folk inte vet i podden, Anna, vill du berätta den här hemligheten som du har burit på i 4 år? Ja. Jo, så här. I början av Alla våra ligg, avsnitt 20 tror jag att det var. Just det. Då hade vi ett avsnitt med en gammal återvinning till mig, ett gammalt ligg till mig. Och hon heter Lina. Och vi pratade om en trekant vi hade. Med en annan kollega, så vi var 3 stycken kollegor. Och den tredje är då med oss här idag. För det är ju min numera man. Jag vet! Och det är så konstigt. Men ska vi välkomna in dem eller? Välkomna Marcus och Victor Podman och trekantskillen. Yay! Killen. Men det är så kul för ni har hållit det här hemligt så länge. Ja. Och ingen vet varför. Nej, eller så här, för jag vet att Marcus har sagt, Marcus, du sa i början att så här, jag vill inte att vi ska prata om det. Jag vill inte, nej, för det är dåligt för mitt jobb eller något. Du skulle få sparken, jag vet inte riktigt varför. Det låter väldigt mycket som att jag skulle kunna säga något sånt, ja. Men alltså, berätta lite från början, för det här var ju, ni kanske inte gjorde uppdrag och så som de gör i den här serien, men ni hade ju ändå en liten grej och flört innan. Berätta om allt om det där. Ja. Var ska vi börja? Ja, men för det här är ju kopplingen till serien. Att jag och Marcus träffades ju via jobbet. Precis. Och första gången vi träffades, då var det, jag jobbade på en bloggmedia-sajt. Och då så hade vi någon slags bloggfest typ. Och då så bjöd jag Marcus på den festen så att han fick komma på den. Och då lite senare på kvällen så den kvällen slutade med att vi blev typ utkastade från en klubb för att vi grovhånglade så mycket och nästan hade sex typ. Det var nice. Typ i soffan. Ja, men det var värt det. Och då gick vi hem med varann och låg. Och sen så var det typ lite senare så låg vi igen. Och då var det kanske mer liksom, det var ju också ett one night stand kan man ju säga. Ja, precis. Och det var så himla speciellt för efter den gången, efter det ligget, då kommer jag ihåg att vi åkte till jobbet
på morgonen. Tillsammans? Ja. Aha. Och liksom möta hela så här morgontrafiken, alla skulle till jobb. Det var ju En märkligt. gemensam walk of shame helt enkelt. Just det. Verkligen. Men och sen så frågade jag Marcus om han ville träffas igen och då så sa han nej. Dumma. Och nobbade mig totalt. Men man måste sätta gränser ibland. Tack. Plikten framför allt, som man brukar säga. Men det tänkte du inte på när vi typ ett halvår senare hade trekant med min andra kollega? Nej, men då hade man ju fått fundera lite på det här. Nej, men så var det faktiskt inte, utan det var faktiskt så här, nej nu, så här, det här påverkar jobbet, tänkte jag, och det är inte så bra. Man ska inte skita där man äter, tänkte jag säga. Tack. Jag vet att det låter jätteromantiskt. Men jag hade någon form av sån arbetsmoral då. Men så tog det ett halvår och så insåg jag att jag tyckte ju faktiskt om det. Ja, men jag vill Så prata om löser du det med en trekanten nu. Yes. Yes. Alla, man har sina knep så att säga. Och så här, det var ju som sagt länge sedan vi pratade om trekanten. Så jag tänker att jag kanske kan fräscha upp lyssnarnas minne. Gärna. Och mitt. Nej men så här, jag och min kollega Lina, vi hängde och vi bjöd då in Marcus. Han kom efter ett tag och hängde med oss och drack lite och så. Hade ni som avsikt att ni skulle ha en trekant? Nej, inte då. Nej, alltså det var ju så här, det var jag och en kompis som kom. Ja, just det. Så vi var ju 4 personer först. Just det, och sen åkte han hem, ja, kompisen. Yes. Just det. Och Lina var ju tänd på kompisen. Aha. Men sen Marcus var second best. Och sen så började vi köra sanning och konsekvens. Då måste ni väl ändå haft en liten sån, vad kan det här leda till? Ja, fan man kör inte sanning och konsekvens om man inte ska ha trekant. Nej. Jag hade inte koll på det då. Jag tänkte bara så här, det här är mysigt, för jag var väldigt intresserad av Anna. Och tänkte, då kan jag stanna kvar och spendera lite tid med henne. Och så började vi köra sanning och konsekvens. Och sen efter, jag vet inte vad det var vi gjorde. Jo, men jag vet exakt. Ja, alltså jag kommer ihåg, men jag vet inte hur det ledde fram till det. Men... Jo, men för att jag tror att Marcus, jag tror att det var du som började faktiskt med att säga typ att vi skulle kyssas, jag och Lina. Oj, Marcus. Hade lite game ändå. Alltså. Ja, när man får skylla sig själv om man tar konsekvens. Ja, men och sen så började vi då trekanten och vadå, för när han låg där utan byxorna var det bara någon som satte sig på honom? Nej, ja, uppenbarligen. Ni började ju runka mig. Sen så hade vi då trekanten och den var ju både bra och dålig. Alltså, för jag kände mig ganska så vilsen, visste inte riktigt vad jag skulle göra. Och sen så kom hon väldigt snabbt och hon gick iväg då. Ställde sig i köket typ. Okay. Och jag vet inte vad hon gjorde. Men det var ganska fint, för då fortsatte jag och Marcus och ligga. Ja, och i manus har du gjort ett hjärta. Ja, men för att det var ju liksom ganska romantiskt helt plötsligt. Okej. Nej, men det var det. Jag kände att det var romantiskt, för jag gillade dig, du gillade mig, det märktes. Ja, det märktes. Alltså så här, Lina jättehärlig, men vi hade ju ändå legat innan liksom. Det var romance in there. Just den här, just. Och sen sov vi över, och dagen efter så blev det också lite konstigt. Sov över, alla ni sov över där hos Lina? Ja, precis. Och det blev ju lite konstigt dagen efter när vi skulle skiljas. Ja. För att det märktes ju att både jag och Marcus märkte nog på varandra att så här, vi vill nog träffas mer. Liksom. Men ja, det var ju lite konstigt. Nej, men och sen så efter det, alltså för oss två så blev det väl inte jättekonstigt på jobbet. Nej, det tror jag inte. Jag vet att vi hade ju, efter att jag sagt att vi inte skulle umgås så mycket mer, så var det ju lite kyligt. Och då var det lite svårt att få tag på dig, vilket var jättekonstigt eftersom du var min kontaktperson. Är det sant, på jobbet. Ja, vad fan, han hade ju precis dissat mig. Ja. Jo, men... Jag bryr mig inte så mycket om jobbet. Nej, det är sant. Återigen. Hur kunde du tro att det skulle påverka jobbet? Det var ju därför så här, okej, så sensmoralen är, har ni börjat sex med någon kollega eller så, då måste man fortsätta tills man byter jobb. Eller byter tjänst. Så. Ja, men det tar man ju med sig efter det här avsnittet. Ja, absolut. Det är sensmoralen. Ja, men så att det var fint, och sen så ett halvår efter det, då så var Marcus med på våran julfest. Alltså ni har ju varit ihop i 10 år. Ja, men jag vet. Herregud. Och då under den kvällen, då bestämde vi att vi skulle börja dejta. Ja. Och då efter det så var vi ihop. Just det. Ja. Då visste vi ju redan hur det funkade.
Ja. Alltså själva och med andra i sängen och så vidare. Så det var så här, det här gick jättebra. Ja, men det var jättebra test. 2 gånger själva, 1 gång med en annan. Alltså det var jättebra. Det är den här 3-dates-principen fast raka motsatsen. Fundera i 1 år om man ska börja ses. Det tycker jag är skitbra. Ja, men så roligt. Ja, men och då när vi väl hade börjat träffas så var det ett jävla hemlighetsmakeri. För att min gamla chef då, och det här vet jag inte alltså om det verkligen var sant eller inte, men jag gick på det då. Han sa att det var förbjudet på jobbet att ha romantiska relationer mellan kollegor och kunder. Och det tycker jag kan vara bra att kolla upp innan man gör någonting. För det finns faktiskt arbetsplatser som har en sån. Ja, men de har väl ingen laglig rätt? Nej, det tror jag är mer absolut policy inte. kanske. Jo, men vad fan, vad ska folk göra? Alltså man blir kär. Ja, men om man vill ha en hög arbetsmoral som uppenbarligen jag hade så ska man läsa sånt innan. Ja, men Marcus kommer mycket så bra bara för tips man och har tricks. läst kan man hålla sig. Ja, men och då blev det väldigt det blev väldigt spännande att det var hemligt. Det tycker jag i alla fall. Ja, för jag var väl i alla fall, vi träffades väl liksom väldigt ofta. På jobbet alltså? Ja, och då var det så här, hej, god dag. Ja, vad trevligt. Så här. Vi hann väl till och med flytta in tillsammans innan vi sa att det var... Va? Ja, men det var helt sjukt, ja. Gud vad mysigt. Eller var det då vi sa så, det? För då kanske var, jag kommer inte ihåg. Så himla konstigt att möta varandra i korridorerna och bara veta så här, ska vi kramas? Ska vi ta i hand? Ska vi... Jättekonstigt. Och hur togs nyheten emot när ni sen berättade det? Alla visste typ. Nej, inte alla. Vi gick ut med det genom att skriva upp det på Facebook. Jag fick 3 likes. Vadå, alltså Jag fick att ni var så in a miljoner. relationship with... Aha. Men jag kan, när jag tänker alltså nu när jag har sett den här serien så tänker jag lite på hur vi hade det då och jag kan lite ångra att vi inte drog ut på det mer. Eller så här, alltså jag vill ju att vi ska vara ihop. jag ångrar inte att vi inte alltså, men det här med att säga på jobbet att vara ute med det liksom, för att det var jävligt spännande. Ja, jag förstår det. Du såg ju och tittade på mig genom glasrutan när jag stod och ritade på whiteboard. Så. Ja. Såg jätteviktigt ut. Supersnygg. Så härligt. Nej, men vi borde tagit det tillfället. Och nu är det tyvärr för sent. Eller? Du kan ju säga att ni har gjort slut och sen så börjar Börjar ni träffas i jobba hemlighet. ihop. Ja, precis. Ska vi prata lite om varför kontoret är så hett? Ja, alltså för Marcus, du tycker inte det? Nej, men jag kan förstå. Ja, du kan ändå förstå. Vad kan du förstå då? Så många ytor man har sex på. Det är stolar, kolla, där soffor, skrivbord. Wow. Nu bara nämner du saker som finns. I love lamp. Hiss, hissen, jag känner mig hatten, inte katten. så superklok bara för det här, men Nej. ja. Nej, men jag tycker att det kan vara ju logiskt. Ja. Det finns skrivbord och allt. Ja, stolar. Verkligen, hos läkaren också. Där finns ju skrivbord. Ja, det är ju en fetisch bara det. Ja. Det är nästa avsnitt. Men är det, alltså, ni tycker att det är själva liksom, arbetsmiljön som är det sexiga? Det är inte själva faktumet att man jobbar ihop eller att man spenderar mycket tid med varandra, utan det är själva miljön. Både och tycker jag. Ja. Men jag tror också att jag har försökt fundera på varför jag tycker det. Och kanske är det så att det är så mycket maktförhållanden på ett kontor. Att det är mycket liksom, det är kanske hierarkiskt eller alla kanske visar en annan sida av sig själva. Man kanske inte är samma person, vilket blir lite så här rollspel i det hela. Och alla har liksom en titel. Ja, men det är något med det liksom, som jag gillar. Ja. Titlar. Hörrni, glöm inte att som sagt det här avsnittet är sponsrat i samarbete med Netflix och deras nya serie Kärlek och anarki. Svinbra. Och Anna, du som kan skådisar, vill du namedroppa lite? Ida Engvall spelar en kvinnan som är huvudroll, som heter Sofie. Och sen Björn Mosten. Mosten. Tyckte att det var jättekul om han hette. Han, massa Mosten. Han spelar killen då, Max. Och alltså han är ju väldigt het. Väldigt. Tycker du också det? Jag tycker att det känns som att om jag och Viktor skulle göra slut så vet jag inte vad jag skulle ta mig till. Då skulle mitt enda mål skulle vara att ha en ung älskare som var som honom. Ja, och jag tycker att jag håller med. Och jag tycker det är väldigt passande att vi har Netflix som sponsorer. För då kanske man har en in på honom. Just det. Ja, så vi får se vem som mejlar först. Ja.
om hans kontaktuppgifter. Ja, det var ju så mysigt om han flörtade publik med oss också, kanske i någon intervju eller något han är med. Det lär ju hända. Det tror jag med. Så IT-tekniker är alltså en titel som... Nej, skådis. Nej, men Okej, ingenting med det jobbet. Nej, okej. Jag vill bara kolla. Ja, precis. Och det är ju en relevant fråga som han är då IT-tekniker i serien. Mm. Och att han jobbar med IT, Marcus jobbar med IT och med Marcus är det väldigt osexigt. Men om Marcus skulle sitta och ge uppdrag till en 15 år äldre kvinna, då skulle det ju bli jättehet plötsligt. Om han skulle sitta och le så här i smyg, sexigt, när liksom, låt säga den kvinnan gick baklänges, alltså då skulle det ju direkt bli flört på jobbet. Mm. Jag gör lite mer sånt, Marcus. Ja, okej. Men vi har ju precis skaffat ett nytt kontor, Anna. Vi har ju haft ett avsnitt typ i tidernas begynnelse, jag vet inte, avsnitt 13-14 kanske det var, som handlade om just med sex med kollegor. Och där, det har jag sagt några gånger, det är ju liksom mitt absolut bästa. Och jag började göra ligglistan med vilka kollegor jag hade legat med. Och med varmt hjärta mindes jag och grönmarkerade alla som också hade varit före detta chefer. Men Anna, du skrev in att du är så här, ibland har du tänkt att Amanda har legat sig uppåt i karriären, inom parentes, förlåt. Ja, och du blir jättekränkt. För jag liksom... Men vadå, jag skrev ju förlåt inom parentes. Man kan väl ändå bli kränkt även om någon ber om ursäkt. Nej, men jag vet inte hur jag ska eller vad jag ska säga. Men du har ju legat med mycket chefer och sånt. Och det har ju gått väldigt bra för dig. Jo, men alltså men när jag var yngre så jobbade jag ju med olika tv-produktioner och grejer. Och då var det så här 3 månader i sträck kanske. Så det var väldigt korta arbetsplatser. Och sen efteråt på typ slutfesten, för man hade mycket slutfester och sånt, fan vad kul. Då kunde det smälla. Men kunde det vara så att du kunde ha fått jobba längre om du inte hade haft sex med dem? Projekten var ju slut, inspelade och klara. Ja. Men du, hur många chefer har det varit? Ja, alltså jag i alla fall 5 som har varit, kanske inte en direkt chef då, för det har ju varit, som sagt, det är inte det här klassiska kontoret där någon är gruppchef och någon är chef och vad det nu kallas, utan det har ju varit kanske någon typ av producent och då ser jag det som en chef, eftersom att jag oftast bara har varit produktionsassistent och typ kört bil. Men har de liksom satt in lön och sånt? Nej. Eller nej, absolut nej, inget sånt. Då har ju legat med fel personer. Ja, precis. Får ta snack efteråt här. Dålig på att ligga dig uppåt. Nej, det har liksom inte varit riktigt någon som har kunnat ge mig en fördel, förutom möjligtvis om jag rekommenderar vidare. Nej, men jag tror det inte längre. Men jag skrev in det för att jag absolut haft tanken. Lite flyktigt. Och så nu försöker jag motivera. Försöker förklara varför. Ja, jag förstår. Men har ni hört min bästa historia? Alltså min sexigaste historia ever. Var det när Viktor tryckte upp dig? Ja, förutom det, jag menar min sexigaste jobbhistoria. Nej. Jo, men den har jag hört faktiskt. Jo, men jag jobbade på ett ställe och det här är ju en liten halvkänd person, så jag kan inte säga så många detaljer, för då går det lätt att spåra. Ja, jag vet. Någon dag, då jävlar ska vi outa det som jag outade trekanten nu. Det är väl det. Nej, men och då så hade det på ett sätt kommit fram att vi båda ville ligga med varandra. Kan man säga. Så precis. Sanning och konsekvens, eller hur kom det fram? Nej, på ett mer publikt sätt. Och jag hade slutat jobba där, men jobbade ändå fortfarande i samma byggnad. Så att jag skulle gå in där och typ ta någon grej som jag hade kvar. Och så gick jag in och så satt han där. Och jag stapplade fram, för jag kände direkt hur det bara vibrerade i luften och jag blev helt knäsvag typ. Så han bara, hur mår du? Och jag bara, bra. Sexigt. Verkligen. Och sen så jag bara, ska vi gå och ta en cigg? Han bara, lätt. Och nu var det så jävla länge sedan så att jag är lite svag på detaljerna. Men så gick vi in i hissen och liksom så fort den hade åkt igen så kastade oss på varandra och hånglade i hissen. Alltså det var så otrolig stämning. Jag blir fantastiskt att man har fått uppleva det här ändå. Gud, förlåt, jag har dissat dig så många gånger under programmet. Det är inte meningen. Vi har ju världens bästa period just nu. Förlåt. Men vadå, man kan väl ändå man kan ändå minnas härliga stunder. Tänk om man kunde få uppleva det någon gång. Det blir väldigt konstigt. Men i alla fall kastade vi oss på varandra där i hissen och kom ut, alltså bara stod och flämtade bara, alltså för att vi ville inte att någon skulle se, men ändå var helt skakade av upplevelsen av att det hade varit så vibrerande.
Men ni hånglade? Ja. Ni låg inte? Alltså vi hade ju redan legat en gång. Ja. Och sen så skulle vi ligga en gång till, men det avbokades på grund av omständigheter. Var det corona? Nej, det fanns inte då faktiskt, Marcus. Det fanns en tid innan det också. Jag har ju en dröm om att liksom trycka på stoppknappen på hissen. Det låter jättetöntigt. Men jag har en dröm om att trycka på stoppknappen på hissen och liksom ligga i en hiss. Men jag är så rädd samtidigt för den drömmen. För att jag är så rädd för vad som kommer hända med hissen. Om det kommer komma någon servicepersonal eller om jag inte kan få igång den sen igen. Så att det är en sån rädd dröm. Det är nog klokt, för jag gjorde det en gång. Alltså det var inte med en kollega. Jo, det var på ett coworking-ställe där jag hyrde in mig. Så att det var en annan som också hyrde in coworking. Så det var ju ish-kollega. Absolut kollega. Ja, kollega igen. Och då så tryckte jag ju på stoppknappen och liksom drog ner hans brallor och så. Och vi var ganska fulla. Vadå så? Ja, men och så. Då så i alla fall så gjorde jag det. Och sen när vi då skulle vidare ur hissen, mycket riktigt, då var det väldigt svårt att få igång den. Och sen så hissen eller penisen? Hissen. Okay. Så vi var tvungna att ringa efter service. Och då så ville vi komma på en historia till varför den hade stoppat. Så han typ hällde ut öl på golvet och sa så här: låtsas att du råkade snubbla på den här ölfläcken och komma åt stoppknappen. Jag bara okej. Jag tror att det var ganska genomskinligt. Ja, men också om man ligger i hissen så kan det ju bli ganska tjock luft. För det hade jag också tyckt var ganska jobbigt. Du är rädd för syrebristen? Nej, mer att någon ska komma in och liksom öppna hissdörren till slut och liksom bara puff. Den här sexdoften, ni vet. Den kan vara jävligt sunkig att känna av någon annan. Ja, hiss 6. Det finns hiss i den här serien också. Kärlek och anarki. De har väl några hissar, de kommer in på kontoret. Ja, och alltså för det är väldigt, väldigt kul när de ska ju då ge varandra uppdrag. Jag tittar på dig, Victor, som du inte har sett den här serien än. Men du har mycket att hämta. Ett av de uppdragen, och det här är också från trailern så att jag spoilar inget, det är att han då, Max, han säger till Sofie att så här, när du ska backa ut ur den här hissen och sen ska du gå baklänges hela dagen. Det är så jävla roligt. Så hon gör ju det. Och det är liksom, alltså det är så noll sexuellt men ändå så är det så hett. Och det är också spännande för att sen så blir ju folk ganska provocerade av det här. Alltså för hon gör det även när hon är hemma då. Och det är hennes folk blir sura. Och det är så konstigt eftersom att det kan man kan få gå baklänges som man tycker det är kul. Men nej, alltså det är också, serien är också kul på ett sätt att den utmanar lite samhällsnormer på ett annat sätt. Jag skulle tycka det var skitstörigt om du gick baklänges en hel dag på jobbet. Men om jag vill ha lite kul. Jag ser inga problem med det. Tack, Marcus. Jag tycker alla borde gå baklänges en dag. Från och med nu, tisdagar. Ja. Vi får väl köra något partnerbyte för att det här går inte. På tisdagar uppenbarligen. Men det är ju någonting med varför jag blev så kåt av den här serien är ju också den här makten. Alltså hur de leker med liksom, maktförhållandena. Just det. Vilket jag kanske nu hobbypsykologer jag. Och jag tänker mig att det har med liksom hela kontoret att göra det här att jag gillar olika maktförhållanden och så. Och här gör ju de det ännu mer. Jag undrar om jag dras lite mot liksom, jag vet inte, att man bestämmer över någon annan. Lite dominatrix vibbar av mig just nu. Eller får ni också det? Ja, jag sitter och funderar, jag tar mental notes. Det är nu. Bra. Ja, men en slutlig fråga som inte är den vanliga. Skulle ni bli glada eller obekväma om någon flörtar med på jobbet? Marcus och Victor. Jag skulle nog bli obekväm mest. Även om du inte var gift? Nej, då hade det nog varit lite roligt. Men det blir ju komplicerat alltså om man ska. Varför? Ja, för att man ska ju jobba tillsammans. Det där är så jävla dumt. Varför förutsätter folk att någonting måste bli konstigt bara för att man har legat? För att det blev ju det. Jo, men nu är vi fan gifta. Så jävla konstigt blev det inte. Nej, men löser ju det problemet. Nej, okej, så du hade gillat att ha en flört, men du hade inte gillat att ha en flört. Men det är alltid spännande att ha liksom, veta att det är någon som vill
gillar en så. Det är alltid härligt. Ja. Victor, hur känner du då? Men att flirta, alltså det känns som... Om du hade ett annat jobb kanske? Ja, kanske att det påverkar lite grann. För det är inte så många tillfällen när man inte är där i sitt jobb, liksom på mitt jobb. Kanske om man är på konferens då, eller planeringsdagar, då kanske hade kunnat vara något. Men hur funkar det då när ni typ äter lunch? Alltså, sitter du och jobbar då hela tiden? Nej, vi har ju ett litet personalrum och då sitter man ofta större delen av alla tillsammans. Och då sitter ni och pratar om era helger typ och sånt? Ja, lite blandat. Ja, men då kan ni väl... Flirta öppet inför alla? Nej, så flirtar man väl inte. Men vad är en flirta? Är det så här lyfta på ögonbrynen och säga tjena? Exakt det. Det är exakt det. Ja, men. Det är och bara det. Men snäv. Sen är man tyst och sen så efter några minuter då kan man säga det igen. Okay. Men Victor, tycker du att det är okej att om Amanda har en flört? Ja, men alltså, att ha en flört, det kopplar jag till att man har något mer än att man bara flörtar med varandra. Då tänker jag att det är något så här, att det ska leda någonstans mer. Att flörta, det tänker jag är lite mer, då är det mer gränsfall mot att vara så här trevlig, humoristisk, skoja med varandra, ha lite connection liksom. Och så att det blir lite flörtigt i det. Och det tänker jag är helt okej. Det är ju det tycker jag är bra till och med. Jag tycker nog att så här, med vissa människor så blir alltså så att man kan ha en kemi med någon person där det var trevligt och kanske var lite flörtigt någon gång och sen så är det så lite liksom varje gång utan att det för den saken skulle är en flört som man tänker att man ska göra något med. Jag tycker jag sitta på mig, jag är jättenervös. Eller Marcus? Jag har försökt mig, jag vet inte. Jag tycker exakt som du, Anna. Att det är OK? Och att du skulle vilja att Victor har en? Ja, men nu, det är också för att jag vet inte, alltså, eftersom att de måste vara så himla professionella i sin roll. Alltså, det är mer okej om vi spårar ur, typ leker med dildos på kontoret, än om Victor gör det. Ja, men det är ju vårt jobb. Ja, precis. Ja, men jag menar det är mer okej. Alltså, psykologer känns som att de måste ha en sån himla fasad hela tiden. Ja, det är sant. Och det är därför jag tycker inte att det känns himla kul. Men ja, alltså hade han haft något annat jobb hade jag tyckt att det var bra. Men nu blir jag bara rädd för din skull att folk ska höra det här, att du ska bli obekväm. Alltså folk, våra lyssnare. Nej, men alltså psykologer. Blir det att jag ska bli obekväm? Ja. Okej. Nej, jag känner inte så obekväm. Glöm inte att kolla på Kärlek och anarki. Just det, väldigt bra. Men när kommer den ut då? För jag har ju inte sett den ännu. Den kom igår. Och jag tycker att man kan kolla på den 2 eller 3 gånger till och med. Och inspireras av de här uppdragen. Nej, men jag pratade ju lite om att jag önskar att vi hade gjort lite mer så när vi började träffas, Marcus. Men vi kanske kan rollspela lite. Absolut. Jag ser fram emot alla kontor och hur det kommer se ut efter den här släpps. Alla kommer gå baklänges kanske eller göra något annat märkligt. Just det, gud, det kommer bli anarki i hela liksom Sveriges yrkes... BNP sjunker med 2%. Bilar, aktiemarknaden går dunderrally. Nej, det kommer bli jättegalet. Vi får lära oss leva med det, precis som pandemin. Ja, nu är vi så bra på att hantera kriser. Exakt. Tack Marcus och Victor för att ni kom hit. Förlåt Victor för att jag har varit dum. Tack alla lyssnare och tack Netflix. Ja, och tack dig Amanda. Tack dig Anna. Puss. Puss. Hej då.